Hej och välkomna till denna video. I denna videon tänkte jag göra en Q&A i juni. Så vi sätter igång med alla frågor. Okej, okay. Så jag frågade er på Instagram om ni kunde ställa en massa frågor. Och det gjorde ni. Och det blev lite för många frågor, alltså för att ha en video. Så jag tänkte jag gör det i två delar. Så idag kommer det en video och imorgon kommer det, alltså del två då. Ungefär tagit 20-25 frågor denna gången och 20-25 frågor nästa gång, eller nästa video. Första frågan. Favorit YouTuber. Alltså jag har ingen speciellt, så klubbhuset där, alltså de har innebara videos, det är nice. Men annars är det väl kanske, jag vet inte, jag får säga klubbhuset. Fråga två, favoritland. Alltså jag har varit typ Spanien 4 gånger, 3 gånger. Jag får väl säga Spanien då. Innebandy eller fotboll? Alltså jag tar innebandy, men på sommaren är fotboll lite roligare. För då spelar man med vänner på fotbollsplanen och på stranden och sånt. Amen. Favoritmärke, alltså innebandy. Den här frågan har kommit 100 gånger. Innan har jag köpt med XL 3 gånger, alltså 3 klubbar i rad. Men nu har jag bytt till Salmin, som ni vet. Men vi säger såhär, om jag skulle rekommendera ett märke till någon av er så skulle jag nog ta XL. Salmin eller XL? Ja, jag får nog ta XL då. Samsung eller Apple, alltså telefon. Och Apple, alla bara veckan. Bästa fotbollsspelaren? Ronaldo får jag säga. Favorit på Liseberg? Antingen är det Helix eller Mekanika. Ja, båda de är väldigt roliga. Mamma eller pappa? Alltså det beror på situationer. Om man vill göra något, alltså åka iväg någonstans eller typ åka och fiska eller något sånt, så tar man pappa. Men om man ska åka till stan och typ handla kläder eller något sånt, så tar man mamma. Innebandy eller hockey? Innebandy. Men hockey är också väldigt roligt. Vad är det för blad på din klubba? Just nu har jag Q3. Hur länge har du haft YouTube? Alltså jag har haft YouTube, jag tror det var första i 2015 i januari, det första januari tror jag det var. Favolag i innebandy och fotboll. Real Madrid i fotboll och Falun i innebandy. Kan du göra en sanning eller konka video? Kan du. Gröna Lund eller Liseberg? Liseberg. Bada eller sola? Bada. Vilka hejar du på i EM just nu? Ja, nu när Sverige åkte ut så hejar jag på Tyskland. Så det här var alla frågor för den här videon. Glöm inte att titta del 2 som kommer imorgon. Så får ni ha det bra. Och så ses vi nästa fredag igen. Och prenumerera. Hej då.